Lektion 1. Matläckerheter. Hej Anna, har du någonsin provat krämiga desserter? De är helt läckra. Hej John. Ja, jag älskar krämiga godsaker. De är så övergivna och tillfredsställande. Absolut. Det finns något med den släta konsistensen och de rika smakerna som gör dem oemotståndliga. Jag kunde inte hålla mig mer. Har du några favoritkrämiga desserter? Jag är en stor beundrare av cheesecake. Kombinationen av krämig ost och en smörig skorpa är himmelsk. Det låter fantastiskt. Jag gillar också panna cotta. Det är en krämig italiensk efterrätt med en delikat vingling. Panna cotta är fantastiskt. Det är en så mångsidig efterrätt som du kan para ihop med olika frukter eller såser. Exakt. Det är enkelt men ändå elegant. Förresten, har du någonsin provat crème brûlée? Ja. Crème brûlée är en klassisk fransk efterrätt. De kontrasterande strukturerna i den krämiga vaniljsås och det karamelliserade sockret ovanpå är gudomliga. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är som att spricka in i en söt, krämig skatt. Absolut. Krämiga desserter är en sann glädje för smaklökarna. De är perfekta för speciella tillfällen eller bara som en söt godbit. Jag håller helt med. De ger så mycket glädje och tillfredsställelse. Jag kan inte motstå deras krämiga lockelse. Det är skönheten i krämiga desserter. De har ett sätt att få varje dag att kännas speciell. Definitivt. Jag tycker att vi ska prova att göra några krämiga desserter tillsammans någon gång. Det är en fantastisk idé. Låt oss utforska världen av krämig njutning tillsammans. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli ett läckert äventyr. Verkligen. Gör dig redo för en resa med krämiga och härliga upplevelser. Lektion 2. Shoppingfynd. Hej Anna, vet du var jag kan hitta prisvärda och snygga kläder? Hej John. Absolut. Om du letar efter budgetvänliga alternativ kan du kolla in det lokala varuhuset. De har ett bra urval. Det är fantastiskt att höra. Jag har försökt hitta kläder som passar min budget utan att kompromissa med stilen. Jag förstår helt. Det är viktigt att hitta rätt balans mellan prisvärdhet och moding. Definitivt. Jag tror att det att se bra ut behöver inte bryta banken. Absolut. Med lite noggrann sökning kan du upptäcka dolda pärlor till överkomliga priser. Det låter lovande. Finns det några speciella sektioner eller märken jag bör hålla ett öga på? Varuhuset har vanligtvis en rensningssektion där du kan hitta rabatterade varor. Det är värt att utforska. Det är ett bra tips. Jag kommer att se till att kolla in rensningsavsnittet för några bra erbjudanden. Dessutom har de ofta egna butiksmärken som erbjuder trendiga kläder till lägre priser. Det är fantastiskt. Jag kommer definitivt att hålla utkik efter dessa butiksmärken. Det är ett smart sätt att spara pengar. Absolut.
Och glöm inte att hålla utkik efter säsongsförsäljning och kampanjer. De kan hjälpa dig att få ännu bättre fynd. Det är sant. Timing är allt när det gäller att shoppa efter de bästa erbjudandena. Exakt. Och om du är öppen för det kan du också utforska sparsamhetsbutiker eller onlinemarknadsplatser för begagnade kläder. Det är ett bra förslag. Det är inte bara budgetvänligt utan också ett hållbart sätt att handla. Jag är glad att du tycker det. Det är viktigt att ta hänsyn till miljöpåverkan av våra val. Absolut. Tack för alla dessa värdefulla shoppingtips. Jag känner mig mer säker på att hitta prisvärda men snygga kläder nu. Lektion 3. Utomhusäventyr. Hej Anna, jag planerar en vandringstur i helgen. Låt oss komma ihåg att inte lämna några spår och städa upp efter våra utomhusaktiviteter. Hej John. Det är en bra idé. Det är viktigt att respektera naturen och bevara dess skönhet. Absolut. När vi ger oss ut i vildmarken bör vi se till att minimera vår påverkan på miljön. Jag kunde inte hålla med mer. Ett sätt vi kan göra det är genom att praktisera principerna lämna inget spår. Exakt. Det betyder att lämna naturen som vi hittade den, utan att lämna några spår av vår närvaro. Det inkluderar att packa ut allt skräp vi genererar, även om det bara är en liten bit skräp. Definitivt. Det är viktigt att bortskaffa vårt avfall på rätt sätt och inte lämna det bakom sig. Dessutom bör vi undvika att skada växter, träd eller andra naturliga egenskaper när vi vandrar. Absolut. Vi bör stanna på utsedda spår för att skydda de bräckliga ekosystemen runt oss. Och låt oss inte glömma att vara uppmärksamma på vilda djur. Vi bör observera dem på avstånd och undvika att störa deras livsmiljöer. Det är en viktig punkt. Att respektera djurlivet garanterar deras säkerhet och välbefinnande. Det handlar om att vara ansvarsfulla friluftsentusiaster och lämna en positiv inverkan på miljön. Exakt. Genom att ta dessa steg kan vi njuta av våra utomhusäventyr samtidigt som vi bevarar naturen för kommande generationer. Jag är glad att vi delar samma tankesätt. Det är viktigt att uppskatta och skydda skönheten i den naturliga världen. Absolut. Våra handlingar kan göra skillnad, oavsett hur små de kan verka. Det är sant. Låt oss inspirera andra att följa dessa principer och vara miljöförvaltare. Jag håller helt med. Tillsammans kan vi skapa en kultur av miljömedvetenhet. Så låt oss växla upp, njuta av vår vandring och se till att vi inte lämnar några spår efter oss. Det är andan. Låt oss ge oss ut på vårt utomhusäventyr och föregå med gott exempel för andra. Lektion 4. Tips för resepackning. Hej Anna, jag planerar en resa nästa vecka. Kan du ge mig några råd om packning? Hej John. Absolut. Gör först en checklista över viktiga saker som kläder, toalettartiklar och resedokument. Det är en bra idé. Att ha en checklista kommer att se till att jag inte glömmer något viktigt.
Definitivt. Det hjälper till att hålla sig organiserad och förhindrar panik i sista minuten. Vilka är några viktiga kläder jag bör packa? Tänk på vädret och aktiviteterna på din destination. Packa mångsidiga bitar som kan blandas och matchas. Det är vettigt. Jag ska se till att packa lager och kläder som passar olika tillfällen. Jättebra! Och glöm inte att inkludera bekväma skor för promenader och specifika föremål som badkläder eller vandringsutrustning. Rätt! Lämpliga skor är avgörande och jag packar därefter baserat på mina planerade aktiviteter. Låt oss prata om toalettartiklar. Kom ihåg att packa containrar i resestorlek och säkra dem i en vattentät väska. Bra poäng. Jag överför mina toalettartiklar till mindre flaskor och håller dem åtskilda för att undvika läckor. Tänk dessutom på alla mediciner du kan behöva och packa dem i sina originalbehållare med korrekta etiketter. Absolut. Jag kommer att se till att inkludera nödvändiga mediciner och hålla dem lättillgängliga. Gå vidare till resedokument. Ha kopior av ditt pass, legitimation och eventuella bokningar du har gjort. Det är viktigt. Jag ska göra fotokopior och lagra dem separat från originalen för säkerhetskopiering. Smart drag. Det är alltid bättre att vara beredd på oförutsedda omständigheter. Verkligen. Finns det något annat jag bör tänka på när jag packar? Tänk på all elektronik eller prylar du behöver, tillsammans med deras laddare och adaptrar om du reser internationellt. Rätt. Jag kan inte glömma min telefon, kamera och deras respektive laddare. Adaptrar är viktiga för internationella resor. Exakt. Och slutligen, packa ett litet första hjälpen-kit med grundläggande förnödenheter som plåster, smärtstillande medel och alla nödvändiga mediciner. Det är en bra påminnelse. Jag kommer att se till att inkludera ett kompakt första hjälpen-kit för alla mindre nödsituationer. Perfekt. Med dessa tips i åtanke är du väl förberedd för din resa och har allt du behöver. Tack så mycket. Dina råd har varit otroligt hjälpsamma. Jag känner mig mer säker på att packa nu. Lektion 5. Historiska anekdoter. Hej Anna. Visste du att för några decennier sedan ansågs $100 vara en enorm summa pengar? Hej John. Ja, jag har hört talas om det. Det är fascinerande hur värdet på valuta kan förändras över tid. Absolut. Då var folk tvungna att vara mer sparsamma och försiktiga med sina utgifter. Det måste ha varit helt annorlunda än dagens värld där vi har tillgång till olika former av digitala transaktioner. Det är sant. Teknik har gjort finansiella transaktioner mycket bekvämare och tillgängliga. På tal om det förflutna läste jag nyligen om en berömd uppfinnare som heter Thomas Edison och hans fru, Minna Miller. Åh, verkligen. Vad var intressant med dem? Tja, trots att de hade betydande rikedom föredrog Thomas och Minna en blygsam livsstil. De stoltserar inte med sina rikedomar. Det är beundransvärt. Det är uppfriskande att höra om rika individer som värdesätter enkelhet.
Ja, och trots deras blygsamma boende tyckte Thomas och Mina om att underhålla gäster hemma. Det är spännande. Hur lyckades de göra det utan att spendera för mycket? De kom med en kreativ lösning. Istället för att servera dyra måltider serverade de billig mat som popcorn. Popcorn. Det är ganska ovanligt. Jag hade inte förväntat mig det. Ja, det var ett unikt val. Men det gjorde det möjligt för dem att vara värd för sammankomster utan att anstränga sin ekonomi. Det är ett bra exempel på att hitta innovativa sätt att underhålla inom sina medel. Definitivt. Det visar att gästfrihet inte alltid behöver vara extravagant för att vara trevlig. Jag håller med. Det handlar mer om värmen och sällskapet än händelsens överdådighet. Exakt. Att skapa en välkomnande atmosfär kan göras med enkla gester och äkta anslutningar. Det är en värdefull lektion. Det handlar inte om hur mycket pengar som spenderas utan kvaliteten på upplevelsen. Absolut. Det är en påminnelse om att minnesvärda stunder kommer från människorna och de kontakter vi skapar. Väl sagt. Tack för att du delar med dig av den intressanta anekdoten. Det är en bra påminnelse om vad som verkligen betyder något. Lektion 6. Jobbjaktstrategier. Hej Anna. Jag har letat efter nya jobbmöjligheter nyligen. Några råd om var du ska börja. Hej John. Absolut. Jag föreslår att du tittar på jobbtavlor online. De är en bra resurs för att hitta lediga jobb. Det är en bra idé. Onlineplattformar ger ett bekvämt sätt att bläddra igenom olika jobbannonser. Definitivt. Du kan begränsa din sökning baserat på plats, bransch och specifika jobbtitlar. Det är till hjälp. Det kommer att spara tid genom att fokusera på de positioner som överensstämmer med mina intressen och kvalifikationer. Exakt. En annan fördel är att många jobbtavlor låter dig skapa en profil och ladda upp ditt CV för arbetsgivare att se. Det är bekvämt. Det är viktigt att ha ett välutformat CV som belyser mina färdigheter och erfarenheter. Absolut. Se till att ditt CV är skräddarsytt för varje jobbansökan för att öka dina chanser att bli märkt. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att visa hur mina förmågor matchar kraven för varje jobb. Dessutom erbjuder vissa jobbanslag funktioner som e-postmeddelanden, så att du kan hålla dig uppdaterad om nya jobbannonser. Det är bekvämt. Jag vill inte missa några potentiella möjligheter. En annan strategi är att nätverka online. Gå med i professionella grupper och engagera dig i branschspecifika samhällen. Det är ett bra förslag. Att bygga anslutningar och söka hänvisningar kan förbättra min jobbsökning avsevärt. Definitivt. Många lediga jobb fylls genom personliga kontakter och rekommendationer. Jag börjar nå ut till mitt nätverk och utforska onlinegrupper relaterade till mitt område. Jättebra. Och glöm inte att följa upp ansökningar eller intervjuer med ett artigt och professionellt tackmail.
Absolut. Det är viktigt att uttrycka tacksamhet och upprepa ditt intresse för positionen. Slutligen, förbli ihållande och positiv. Jobbjakt kan vara utmanande, men rätt tillfälle kommer att komma. Jag kommer inte att ge upp. Jag kommer att förbli motiverad och fortsätta förfina mina jobbsökningsstrategier. Det är andan. Med beslutsamhet och rätt tillvägagångssätt hittar du den perfekta jobbmöjligheten. Tack så mycket. Ditt råd har varit ovärderligt. Jag känner mig mer säker på mitt jobbsökande nu. Lektion 7. Trädgårdsskötsel och hälsosam kost. Hej Anna. Jag har en liten trädgård där jag odlar tomater, morötter och spenat. Det är några hälsosamma val. Hej John. Det är underbart. Att odla dina egna grönsaker är ett bra sätt att införliva färsk och näringsrik mat i din kost. Absolut. Det är givande att se frukterna, eller snarare grönsakerna, av mitt arbete och veta exakt var min mat kommer ifrån. Jag kunde inte hålla med mer. Hemodlade produkter tenderar att vara rikare på smak och näringsämnen jämfört med köpta i butik. Det är sant. Dessutom är trädgårdsarbete ett fantastiskt sätt att hålla sig aktiv och spendera tid utomhus. Definitivt. Det är en rolig och produktiv hobby som erbjuder både fysiskt och psykiskt välbefinnande. På tal om trädgårdsarbete, har du några tips för att underhålla en blomstrande grönsaksträdgård? Självklart. Se först till att du ger dina växter tillräckligt med solljus. De flesta grönsaker trivs i full sol. Det är bra att veta. Jag kommer att placera min trädgård på en plats som får gott om solljus hela dagen. Dessutom är korrekt vattning avgörande. De flesta grönsaker föredrar jämn fukt, så undvik övervattning eller låt jorden torka ut helt. Jag kommer att ha det i åtanke. Att hitta rätt balans är avgörande för växternas hälsa. Ett annat tips är att regelbundet ta bort ogräs och skadedjur som kan hindra tillväxten av dina grönsaker. Jag kommer att vara vaksam och se till att mina växter inte tävlar om näringsämnen med oönskade inkräktare. Jättebra! Och glöm inte att gödsla din trädgård regelbundet för att ge nödvändiga näringsämnen för optimal tillväxt. Jag ska undersöka organiska gödningsmedel för att bibehålla den naturliga och hälsosamma aspekten av mina hemodlade grönsaker. Det är ett utmärkt val. Organiska gödningsmedel är ett mer hållbart alternativ för din trädgård och miljön. Jag är glad att fortsätta trädgårdsarbete och njuta av den rikliga skörden av färska grönsaker. Det låter som om du är på rätt spår. Ditt engagemang för att odla din egen mat är inspirerande. Tack så mycket. Jag uppskattar ditt stöd och vägledning. Det har varit ett nöje att diskutera trädgårdsarbete med dig. Lektion 8. Humanitärt bistånd och globala kriser. Hej Anna. Har du hört talas om Läkare utan gränser? De ger medicinsk hjälp i områden som drabbats av jordbävningar och krig. Hej John! Ja, jag känner till Läkare utan gränser. De är en fantastisk organisation som skickar erfarna medicinska arbetare för att hjälpa dem i nöd.
Absolut. Deras osjälviska arbete med att tillhandahålla sjukvård till utsatta befolkningar under kriser är verkligen anmärkningsvärt. Det är inspirerande att se hur dessa läkare frivilligt arbetar med sina färdigheter och expertis för att göra skillnad i människors liv. Definitivt. Deras engagemang och mod inför motgångar är lovvärt. En av anledningarna till att Läkare utan gränser är effektiva är att deras team består av erfarna medicinska arbetare som är vana vid att arbeta i utmanande miljöer. Det är imponerande. Förmågan att anpassa och tillhandahålla kvalitetshälsovård under svåra förhållanden är avgörande i krissituationer. Absolut. De arbetar ofta i områden med begränsade resurser, där tillgången till medicinsk vård äventyras allvarligt. Deras närvaro ger hopp och lättnad till samhällen som drabbats av naturkatastrofer eller konflikter. Och inte bara ger de omedelbar medicinsk hjälp, utan de fokuserar också på att utbilda lokala vårdpersonal och bygga hållbara sjukvårdssystem. Det är fantastiskt. Genom att stärka lokalsamhällen lämnar de en bestående inverkan även efter att de har flyttat till andra platser. Exakt. Deras tillvägagångssätt handlar inte bara om att behandla patienter utan också om att stärka den övergripande sjukvårdsinfrastrukturen. Det är otroligt att se ringeffekten av deras arbete för att förbättra tillgången till sjukvård och rädda liv. Och det är inte bara läkare och sjuksköterskor som bidrar. Det finns också supportpersonal, logistiker och administratörer som arbetar tillsammans som ett team. Det är sant. Det krävs ett samarbete för att säkerställa att deras uppdrag fungerar smidigt. Absolut. Varje roll inom organisationen spelar en viktig roll för att leverera effektiv vård i utmanande miljöer. Jag har stor beundran för de individer som ägnar sin tid och sina färdigheter åt att tjäna med Läkare utan gränser. De är sanna hjältar, vilket gör en betydande inverkan på livet för otaliga människor runt om i världen. Jag kunde inte hålla med mer. Deras humanitära arbete är en inspiration för oss alla. Lektion 9. Etikett och sätt i samtida liv. Hej Anna, har du lagt märke till hur det samtida livet ibland verkar uppmuntra dåliga sätt? Etikett lärs inte längre ut till ungdomar. Hej John. Ja, jag har observerat det också. Det är olyckligt att betydelsen av uppförande och etikett verkar minska i dagens samhälle. Absolut. Artigt beteende och hänsyn till andra bör värderas och praktiseras av alla. Jag kunde inte hålla med mer. Goda sätt kan göra en betydande skillnad i våra interaktioner och relationer. Det är viktigt att lära ungdomar om rätt etikett och vikten av respektfullt beteende. Ja, att införa dessa värden i ung ålder kan ha en positiv inverkan på deras personliga och professionella liv. Exakt. Grundläggande etikett, som att säga snälla och tack eller hålla dörren för någon, går långt för att skapa en trevlig miljö. Artighet och hänsyn till andra skapar ett mer harmoniskt och respektfullt samhälle. Och det handlar inte bara om artighet. Etikett omfattar också sociala färdigheter, som att lyssna aktivt och delta i meningsfulla samtal.
Aktivt lyssnande och genuint intresse för andras perspektiv hjälper till att bygga starkare kontakter och förståelse. I dagens digitala tidsålder är det också viktigt att öva digital etikett, som att vara uppmärksam på vårt onlinebeteende och behandla andra med respekt på sociala medier. Absolut. Vänlighet och empati bör också sträcka sig till våra virtuella interaktioner. En annan aspekt av etiketten är rätt bordsätt, vilket kan göra matupplevelser roligare och bekvämare för alla. Ja, att veta hur man använder redskap, tugga med munnen stängd och vänta på andra innan man börjar en måltid är alla viktiga aspekter av matetikett. Det är sant. Att vara uppmärksam på vårt beteende i offentliga utrymmen och visa hänsyn till andra kan förbättra den övergripande upplevelsen för alla. Och låt oss inte glömma vikten av att uttrycka tacksamhet och visa uppskattning för den vänlighet och hjälp vi får från andra. Tacksamhet går långt för att främja positiva relationer och skapa en kultur av uppskattning. Absolut. Att ta sig tid att säga tack eller skriva en tankeväckande tackanteckning kan göra någons dag. Sammanfattningsvis, även om det samtida livet ibland kan förbise vikten av etikett, det är upp till oss att upprätthålla och främja goda sätt i våra dagliga interaktioner. Lektion 10. Bygga vänskap och språkinlärning. Hej Anna! Har du någonsin lagt märke till hur det att vara vänlig och välkomnande kan hjälpa oss att få nya vänner? Jag fick till och med några nya vänner nyligen. Det är underbart! Hej John! Absolut. Att vara öppen och tillgänglig kan skapa möjligheter att få kontakt med människor och bygga meningsfulla vänskap. Att få nya vänner kan berika våra liv och ge oss olika perspektiv och upplevelser. Det är sant. Varje vänskap ger något unikt och värdefullt till vår resa. Och när det gäller språkinlärning kan det vara oerhört användbart att ha vänner som talar språket vi lär oss. Det stämmer. Att interagera med modersmålstalare gör att vi kan öva och förbättra våra språkkunskaper på ett naturligt och autentiskt sätt. Plus, att ha vänner som är tålmodiga och stödjande kan öka vårt förtroende för att tala språket. Absolut. De kan ge vägledning, korrigera våra misstag och uppmuntra oss att fortsätta lära oss. Det är fascinerande hur vänskap kan överskrida språkbarriärer och skapa starka kontakter. Verkligen. Vänskap som bygger på gemensamma intressen, respekt och förståelse kan överbrygga kulturella och språkliga luckor. Och låt oss inte glömma glädjen att upptäcka nya kulturer och traditioner genom våra vänner. Absolut. Kulturutbyte är en integrerad del av att bygga vänskap och bredda våra horisonter. Har du någonsin upplevt en situation där att få vänner hjälpte dig att lära dig ett nytt språk? Ja, jag har haft möjlighet att få vänner från olika länder, och dessa vänskap har förbättrat mina språkkunskaper avsevärt. Det är underbart att höra. Vänskap kan göra språkinlärning roligare och motiverande. Definitivt. Att lära sig tillsammans, dela resurser och öva samtal med vänner kan göra inlärningsprocessen mer dynamisk och rolig. Det är också värt att nämna att vänskap inte är begränsade till språkutbyte ensam.
De bygger på ömsesidig respekt och äkta kontakter. Absolut. Det är viktigt att närma sig vänskap med uppriktighet och en vilja att lära av varandra. Och låt oss inte glömma att vänskap kräver ansträngning och engagemang. De kräver att vi investerar tid och energi i att vårda dessa anslutningar. Det är sant. Regelbunden kommunikation och att spendera kvalitetstid tillsammans är avgörande för att upprätthålla starka vänskap. Sammanfattningsvis, att bygga vänskap medan du lär dig ett nytt språk kan vara en givande och berikande upplevelse. Det öppnar dörrar till nya kulturer, perspektiv och livslånga kontakter. Lektion 11. Öppenhet i rättsväsendet. Hej Anna! Har du någonsin undrat varför rättegångar i engelsktalande rättssystem hålls offentligt, där andra medborgare kan titta på rättegången? Hej John! Ja, det är en intressant aspekt av rättssystemet. Att hålla rättegångar offentligt säkerställer öppenhet och ansvarsskyldighet. Absolut. Offentliga rättegångar gör det möjligt för medborgarna att bevittna förfarandet och säkerställa rättvisa i rättskipningen. Det fungerar också som en kontroll och balans i rättssystemet, eftersom allmänheten kan observera och utvärdera förfarandena. Ja, offentlig granskning kan hjälpa till att förhindra maktmissbruk eller korruption inom rättssystemet. Dessutom främjar öppna rättegångar allmänhetens förtroende för systemet, eftersom människor kan se på egen hand hur rättvisa tjänas. Det är viktigt för allmänheten att ha förtroende för rättssystemets rättvisa och integritet. Offentliga rättegångar möjliggör också en bättre förståelse av den rättsliga processen och rättigheterna för de inblandade individerna. Det är sant. Det hjälper till att utbilda allmänheten om lagens krångligheter och hur den gäller i olika fall. Dessutom ger offentliga rättegångar en möjlighet för media att rapportera om förfarandet och informera allmänheten. Mediatäckning kan bidra till att öka medvetenheten om juridiska frågor och utlösa samtal om rättvisa och samhällsnormer. Det är viktigt att hitta en balans mellan öppenhet och skydd av integriteten och rättigheterna för de inblandade. Ja, viss känslig information kan behöva undanhållas eller redigeras för att respektera integritetsfrågor eller nationell säkerhet. Absolut. Det bör finnas skyddsåtgärder för att säkerställa en rättvis rättegång samtidigt som allmänhetens rätt till information bevaras. Offentliga rättegångar bidrar också till principen om öppen rättvisa, som är en hörnsten i demokratiska samhällen. Öppen rättvisa säkerställer att rättssystemet är ansvarigt inför allmänheten och fungerar med öppenhet. Sammanfattningsvis spelar praxis att hålla rättegångar offentligt en viktig roll för att upprätthålla principerna om öppenhet och ansvarsskyldighet i engelsktalande rättssystem. Lektion 12. Okända krigets hjältar. Hej Anna! Har du någonsin hört talas om de osungna hjältarna som spelade en avgörande roll för att avsluta ett krig? Hej John! Absolut. Det finns ofta individer vars bidrag går obemärkt förbi, men som är avgörande för att åstadkomma fred. Dessa hjältar, genom sina handlingar och uppoffringar, har en betydande inverkan på resultatet av konflikter. De kanske inte bär kepsar eller får utbrett erkännande, men deras ansträngningar är inte mindre heroiska.
Det är anmärkningsvärt hur vanliga människor kan ta tillfället i akt och göra skillnad under extraordinära omständigheter. Deras mod och motståndskraft inspirerar oss och påminner oss om den mänskliga andens kraft. Dessa osungna hjältar kan inkludera diplomater, hjälparbetare, volontärer eller till och med vanliga medborgare som går upp för att hjälpa. De arbetar bakom kulisserna, förhandlar om fredsavtal, tillhandahåller humanitärt bistånd och stöder dem som drabbats av krig. Deras osjälviskhet och engagemang banar ofta väg för försoning och läkning. Det är viktigt att erkänna deras bidrag och hedra de uppoffringar de har gjort. Absolut. Deras berättelser måste delas och firas för att inspirera kommande generationer. Dessa osungna hjältar lär oss värdet av medkänsla, empati och strävan efter fred. Deras handlingar påminner oss om att även i de mörkaste tiderna finns det alltid hopp om en ljusare framtid. De visar att individer kan göra skillnad, oavsett hur utmanande omständigheterna kan vara. Deras orubbliga engagemang för rättvisa och mänsklighet fungerar som en ledstjärna för ljus i tider av konflikt. Vi bör sträva efter att lära av deras exempel och hitta sätt att bidra till fredsbyggande i våra egna liv. Låt oss alltid komma ihåg och hedra dessa osungna hjältar som har spelat en viktig roll i att forma vår värld. Lektion 13. Reformation och politisk makt. Hej Anna! Visste du att under reformationen förklarade kyrkans tjänstemän Luther som kättare, men de lokala tyska härskarna straffade inte honom? Hej John! Ja, det är fascinerande hur reformationen utmanade kyrkans auktoritet och hade politiska konsekvenser. Verkligen. Kollisionen mellan religiösa och politiska makter formade historiens gång. Kyrkans tjänstemän ansåg Luthers idéer som ett hot mot deras auktoritet och försökte undertrycka hans läror. Vissa tyska härskare såg dock en möjlighet att hävda sin egen makt och skydda sina intressen. Genom att inte straffa Luther fick dessa härskare popularitet och stöd från dem som omfamnade hans idéer. Det var en komplex och känslig balans mellan religiös tro och politiska ambitioner. Reformationen antände debatter om religionsfrihet, individuell tolkning av skrifterna och kyrkans roll i samhället. Kollisionen mellan kyrka och stat avslöjade de inneboende spänningarna mellan andlig och sekulär auktoritet. Tidens politiska landskap spelade en viktig roll för att forma resultatet av reformationen. Härskarnas stöd eller motstånd påverkade spridningen och acceptansen av protestantiska idéer. Det är intressant hur historiska händelser ofta påverkas av en kombination av religiösa, sociala och politiska faktorer. Absolut. Reformationen var inte bara en religiös rörelse utan också en katalysator för politisk förändring. Efterdyningarna av reformationen förändrade Europas landskap och satte scenen för framtida utveckling. Det fungerar som en påminnelse om det invecklade förhållandet mellan religion och politik genom historien. Reformationen fortsätter att påverka vår värld och formar mångfalden och dynamiken i religiösa och politiska landskap idag.
Det är faktiskt ett bevis på idernas bestående inflytande och det komplexa maktsamspelet. Lektion 14. Radions kraft. Hej Anna! Har du någonsin insett hur lyssnande på radio gör att vi kan njuta av musik och hålla oss uppdaterade med de senaste nyheterna? Hej John! Absolut. Radion är ett fantastiskt medium som erbjuder både underhållning och information. Det är otroligt hur en enkel enhet kan föra världen in i våra hem och ansluta oss till olika musikgenrer. Definitivt. Med radio kan vi utforska olika musikstilar, upptäcka nya artister och njuta av ett brett utbud av musikaliska upplevelser. Det är ett bra sätt att utöka våra musikaliska horisonter och uppskatta mångfalden av ljud och rytmer. Dessutom håller radio oss informerade om aktuella händelser, så att vi kan hålla oss uppdaterade med de senaste nyheterna och utvecklingen. Radion ger ett bekvämt sätt att komma åt nyheter, även när vi är engagerade i andra aktiviteter som matlagning eller körning. Absolut. Det är ett multitaskingvänligt medium som håller oss anslutna till världen omkring oss. Det som är fascinerande är att radio har anpassat sig och utvecklats med teknik och omfattar digitala plattformar och streamingtjänster. Ja, nu för tiden kan vi lyssna på radiostationer från olika delar av världen via online-streaming. Det är som att ha ett globalt fönster till musik och nyheter, bryta ner geografiska gränser. Exakt. Vi kan ställa in internationella stationer och utforska olika kulturer genom deras musik och programmering. Att lyssna på radiosändningar på olika språk kan också vara ett roligt sätt att förbättra våra språkkunskaper. Definitivt. Det utsätter oss för olika accenter, ordförråd och kulturella nyanser, vilket gör språkinlärningen mer dynamisk. Dessutom ger radiovärdar ofta intressanta kommentarer och insikter, vilket ger mervärde till vår lyssningsupplevelse. Absolut. De delar berättelser, intervjuar gäster och erbjuder perspektiv som berikar vår förståelse för olika ämnen. Så nästa gång du slår på radion, kom ihåg att det inte bara handlar om musiken. Det är också en port till världen. Lektion 15. Sportsmanskap och träning. Hej Anna! Har du lagt märke till hur ibland domarens beslut på banan blir mer kända än spelarna själva? Hej John! Absolut. Kontroversiella domarsamtal fångar ofta rampljuset och blir stadens prat. Det är intressant hur vissa spelare blir beryktade för sina reaktioner på dessa beslut, vilket överskuggar deras faktiska prestanda. Verkligen. Vissa spelares upptåg och utbrott tenderar att stjäla rampljuset från deras färdigheter och talang. Det är en påminnelse om vikten av sportsåskådning och upprätthållande av lugn i tävlingssituationer. Absolut. Medan skicklighet och teknik är avgörande, hur en spelare hanterar utmaningar och motgångar talar mycket om deras karaktär. Det är sant. En spelare som visar nåd under press och upprätthåller respekt för spelet och dess tjänstemän tjänar beundran. Å andra sidan skadar spelare som tillgriper osportsligt beteende sitt rykte och andan av fair play.
Det är en värdefull lektion för alla idrottare, oavsett deras spelnivå. Sportsmannaskap sträcker sig bortom domstolen eller fältet. Det handlar om hur vi beter oss i alla aspekter av livet. Definitivt. De värden vi lär oss genom sport kan tillämpas på våra vardagliga interaktioner och relationer. Dessutom, låt oss inte glömma vikten av träning och förberedelser för att uppnå framgång inom idrott. Absolut. Bakom varje exceptionell idrottare finns det timmar av engagemang, hårt arbete och disciplinerad träning. Träning bygger fysisk styrka, förfinar färdigheter och förbättrar mental motståndskraft. Det är grunden som gör det möjligt för idrottare att prestera på sitt bästa och övervinna utmaningar under tävlingar. Dessutom ger träning disciplin, tidshantering och målsättningsfärdigheter som kan tillämpas på olika livsområden. Så när vi uppskattar spänningen i sport, låt oss också värdera de lektioner de lär oss om sportmanskap, motståndskraft och engagemang. Lektion 16. Fitnessmål. Hej Anna, hur ofta tränar du? Jag siktar minst 4 gånger i veckan. Hej John, det är imponerande. Jag försöker upprätthålla en liknande träningsrutin, med sikte på 4 till 5 sessioner per vecka. Regelbunden träning är avgörande för vårt allmänna välbefinnande. Det hjälper oss att hålla oss i form och energi. Absolut. Motion förbättrar inte bara vår fysiska hälsa utan har också positiva effekter på vårt mentala och emotionella välbefinnande. Jag håller med. Det är fantastiskt hur ett bra träningspass kan öka vårt humör och minska stressnivåerna. Definitivt. När vi tränar släpper våra kroppar endorfiner, som är naturliga humörförstärkare. Det är därför jag alltid känner mig mer positiv och motiverad efter en bra svettsession. Motion förbättrar också vår styrka och uthållighet, vilket gör att vi kan prestera bättre i dagliga aktiviteter och sport. Absolut. Det förbättrar vår kardiovaskulära hälsa, stärker våra muskler och ökar vår flexibilitet. Dessutom kan regelbunden träning hjälpa till att upprätthålla en hälsosam vikt och minska risken för olika hälsotillstånd. Det är viktigt att hitta aktiviteter vi tycker om så att träning blir något vi ser fram emot. Det är sant. Oavsett om det är dans, simning, cykling eller sport, är nyckeln att hitta något som ger oss glädje. Variation är också viktigt för att hålla våra träningspass intressanta och förhindra tristess. Absolut. Att blanda olika övningar och prova nya aktiviteter kan hålla vår fitnessresa spännande och utmanande. Och låt oss inte glömma vikten av rätt näring och vila för att stödja våra fitnessmål. Lektion 17. Löpande ärenden. Hej Anna, har du några dokument att skicka in? Jag kan ta dem till receptionen för dig. Hej John, det skulle vara jättebra. Jag har några formulär som måste lämnas in. Perfekt. Ta bara dem till receptionen, så ser jag till att de skickas in korrekt. Tack så mycket. Jag uppskattar din hjälp.
Inga problem alls. Det är alltid bra att ge en hand till en vän. Du är väldigt snäll. Jag samlar blanketterna och tar med dem direkt. Ta dig tid. Jag kommer att vara här, redo att hjälpa dig. Här är dokumenten. Se till att de når rätt person. Noterade. Jag ser till att de levereras till lämplig avdelning. Jag är glad att jag har dig som en pålitlig vän att lita på. Det är mitt nöje. Vänner hjälper varandra när de kan. Du vet, det är trevligt att ha någon du kan lita på när du behöver hjälp. Absolut. Att ha ett stödsystem gör livets uppgifter mer hanterbara. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är tröstande att veta att vi inte är ensamma i våra ansträngningar. Det är därför det är viktigt att främja starka relationer och vara där för varandra. Verkligen. Det handlar om att bygga ett samhälle där vi kan lita på och stödja varandra. Så om du någonsin behöver hjälp med något annat, tveka inte att fråga. Tack så mycket. Jag kommer ihåg det. Och jag är alltid här för dig också. Jag uppskattar det. Tillsammans kan vi ta itu med alla utmaningar som kommer vår väg. Lektion 18. Färska ägg på gården. Hej Anna, har du hört det? Vi har färska ägg från gården här. De är utsökta. Hej John. Det låter fantastiskt. Jag har velat prova några. Jag tar ett dussin, snälla. Absolut. Du kommer inte bli besviken. Dessa ägg är otroligt välsmakande. Jag älskar att stödja lokala bönder och njuta av färskheten i deras produkter. Det är fantastiskt att veta var maten kommer ifrån och kunna njuta av den direkt från källan. Definitivt. Färska ägg på gården har en rikare smak och livfulla äggulor jämfört med köpta i butik. Dessutom tenderar de att ha mer näringsämnen eftersom hönorna är uppfödda i en naturlig och hälsosam miljö. Det är en bestämd fördel. Det är underbart att ha tillgång till sådana högkvalitativa ingredienser. Det är också bra att stödja hållbara och etiska jordbruksmetoder genom att köpa direkt från lokala gårdar. Absolut. Genom att göra det bidrar vi till den lokala ekonomin och hjälper till att främja ett hälsosammare livsmedelssystem. Och låt oss inte glömma glädjen att knäcka ett färskt ägg från gården och njuta av dess färskhet i vår matlagning. Jag kan redan tänka mig att göra en fluffig omelett eller en sats hemlagade pannkakor med dessa ägg. De kommer definitivt att ta dina kulinariska skapelser till nästa nivå. Njut av att experimentera med dem. Jag kan inte vänta med att bli kreativ i köket. Tack för att du meddelade mig om denna möjlighet. Mitt nöje. Det är alltid ett nöje att dela goda matupptäckter med vänner. Lektion 19. Lösa motstridiga lojaliteter. Hej Anna, har du någonsin mött en lojalitetskonflikt? Det kan vara utmanande att lösa. Hallå,
Ja, den lojalitetskonflikten har blivit allt för stor i vår sammankopplade värld. Det är sant. Med olika åtaganden och ansvar är det svårt att hitta en balans ibland. Jag tror inte längre att det är möjligt att lösa den konflikten ur ett svartvit perspektiv. Du har rätt. Det kräver ofta noggrann övervägande och förståelse för de olika faktorerna som spelar in. Det är viktigt att prioritera våra värderingar och bedöma den potentiella effekten av våra val. Absolut. Vi måste väga konsekvenserna och avgöra vilken lojalitet som har större betydelse. Ibland kan det vara bra att söka vägledning från betrodda vänner eller mentorer för att få olika perspektiv. Deras insikter kan ge tydlighet och hjälpa oss att fatta mer välgrundade beslut. Och det är viktigt att komma ihåg att lojalitet inte alltid behöver vara ett binärt val. Det är sant. Vi kan hitta sätt att hedra flera lojaliteter genom att söka kompromiss eller hitta gemensam grund. Flexibilitet och öppen kommunikation kan spela en viktig roll för att lösa motstridiga lojaliteter. Det är viktigt att ha ärliga samtal med de inblandade och uttrycka våra bekymmer öppet. Genom att främja förståelse och empati kan vi arbeta för att hitta en lösning som tillfredsställer alla inblandade. Och ibland, det kan kräva att göra svåra val och acceptera att inte alla kommer att vara nöjda. Det är en tuff verklighet att möta, men det är nödvändigt för vår egen tillväxt och välbefinnande. I slutändan är att lösa motstridiga lojaliteter en personlig resa som kräver självreflektion och introspektion. Det är en pågående process som utvecklas när vi navigerar genom olika situationer i livet. Så låt oss omfamna komplexiteten och sträva efter att göra val som överensstämmer med våra värderingar och för oss närmare harmoni. Lektion 20. Göra förbättringar. Hej Anna, jag har funderat på sätt att göra förbättringar. Några idéer. Hallå, absolut. Jag har några förslag som kan förbättra våra nuvarande processer. Det är fantastiskt att höra. Låt oss diskutera dem och se hur de passar in i våra framtida planer. En idé är att implementera ett digitalt spårningssystem för att förbättra effektiviteten och minska fel. Det låter lovande. Det skulle effektivisera vårt arbetsflöde och ge exakta data i realtid. Dessutom kan vi erbjuda utbildningar till anställda för att förbättra deras kompetens och produktivitet. Utmärkt förslag. Att investera i vårt teams utveckling kommer att ge långsiktiga fördelar. En annan förbättring kan vara att optimera våra kommunikationskanaler för att säkerställa ett effektivt samarbete. Jag håller med. Tydlig och effektiv kommunikation är avgörande för smidig drift och för att undvika missförstånd. Dessutom skulle vi kunna skapa ett feedbacksystem där medarbetarna kan dela med sig av sina insikter och idéer. Det är en viktig punkt. Medarbetarnas feedback är ovärderlig för att identifiera förbättringsområden. Absolut.
Genom att främja en kultur av ständig förbättring kan vi ligga steget före konkurrenterna. Jag är glad att du tog upp dessa idéer. De visar ett proaktivt tillvägagångssätt för att göra positiva förändringar. Tack så mycket. Jag tror att vi kan uppnå större framgång genom att anta ändringar. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss genomföra dessa förbättringar och hålla ett öppet sinne för ytterligare förslag. Låter som en plan. Tillsammans kan vi skapa en mer effektiv och blomstrande arbetsmiljö. Verkligen. Vårt åtagande att göra förbättringar kommer att driva oss mot excellens. Lektion 21. Anmärkningsvärda upptäckter. Hej Anna! Visste du att fram till början av 1900-talet hade människor i många delar av världen inte tillgång till el? Hallå! Ja, det är ganska anmärkningsvärt hur mycket våra liv har förändrats med tillkomsten av elektricitet. Absolut. Föreställ dig att du inte har bekvämligheten med att slå på en ljusströmbrytare när vi behöver ljus. Det är svårt att föreställa sig. Elektricitet har revolutionerat inte bara belysningen utan också kommunikationen och transporten. Det är sant. Vi tar ofta för givet den inverkan det har haft på våra dagliga liv. Det är fascinerande att tänka på pionjärerna och forskarna som gjorde banbrytande upptäckter inom el. Ja, figurer som Thomas Edison och Nikola Tesla spelade en viktig roll för att utnyttja dess kraft. Deras uppfinningar och innovationer banade väg för den moderna värld vi lever i idag. Det är otroligt hur en enda upptäckt kan ha så långtgående effekter på samhället. Absolut. Elektricitet har blivit en viktig del av vår infrastruktur och driver hem och industrier. Och det fortsätter att utvecklas, med förnybara energikällor som sol och vind som blir allt vanligare. Det är sant. Vi undersöker nu hållbara sätt att utnyttja el och minska vår miljöpåverkan. Det är spännande att se hur tekniken utvecklas och formar vår framtid.